Tack för att jag får komma hit. Väldigt roligt. Låter det bra? Lagomt. Så. Ja. Ja, 2 år snart har jag jobbat som utvecklingsledare på regionbiblioteket i Stockholm. Innan var jag då ungdomsbibliotekarie i Hallonbergen som ligger i Sundbyberg som gränsar bland annat till Stockholm. Och när vi höll på med processen i Hallonbergen att bli HBT-certifierade som det hette då, det har jag skrivit om i den här boken. Jag kommer inte prata så mycket om det, eller nästan inte alls, det är inte någon som har någon fråga. Men då var det många processer som pågick hos oss. Och en sån här process som pågick hos mig och som vi också samtalade mycket om, vi kollegor, det var pojkars läsning. Det kom en del artiklar och det fortsätter att komma artiklar. Det skriver jag lite grann om i den här boken. Men jag har också tänkt vidare. Och det är det jag ska prata lite grann mer om idag. Och jag kommer också prata om värderingar typ hela tiden. Och det var ju lite spännande eftersom Niklas sa att han inte låter sina värderingar styra arbetet på bibliotek, liksom vilken verksamhet och böcker. Och det håller vi ju med om, tror jag, allihopa. Min poäng är lite grann att man kan ha de här värderingarna som är omedvetna, som också påverkar då hur man tänker och hur man handlar. Så mitt förslag är gång på gång är att rikta ljuset in mot sina värderingar. Och då tänker inte jag för att låta dem styra, utan för att se hur de faktiskt styr. Och också sätta ord på de värderingar som man har. Ja, normkritik och läsningar. Alltså jag ska börja läsa en bloggtext som min kollega i Hallonbergen, Carl Johan Ram, har skrivit. När det är lugnt på mitt arbetspass i bibblan så stirrar jag inte in i datorskärmen. Inte heller jäktar jag då hela tiden runt och är allmänt duktig med bokuppsättning, städning med mera. Nej, jag sitter istället på en stol mitt på biblioteksgolvet i lugn och ro och bara läser. Detta om något är läsfrämjande i praktiken. För både mig och det som besöker biblioteket, vi vet ju det redan. Barn och unga gör inte som vuxna säger att det ska göra. Det gör som andra vuxna gör. Det är en anledning av fler att det ibland knarkar, super eller inte läser. Hur ofta ser man bibliotekspersonal sitta och läsa bibliotek? I princip aldrig. Med undantag av mig då förstås. Men joho då. Jag tittar upp och hejar och snackar med alla och snabbt på att hoppa upp ur stolen för att visa hur man bokar en dator, hittar en tidning, pekar vägen till toaletten och så vidare. Det är viktigt. Eftersom jag har och vill ha ett serviceyrke. Besökarna ska inte få intrycket av att det stör med sina frågor eller funderingar. Inte minst därför är det en god idé att hälsa på alla och till exempel fråga om de vill ha hjälp med något. Men när inget speciellt händer, när ingen kommer eller behöver hjälp, när jag sitter rakt upp och ner och helt fräckt läser i bibblan, då blir det också lätt diskussioner om böcker och läsning, ett litet axplock av repliker. Oj, vilken tjock bok. Har du läst redan nu? Hela? Hur orkar du? Vad handlar den om då? Ja, så oj då, kan man leva så? Alltså inte bara i böcker. Hur många böcker har du läst? Vilken är din favoritbok? Men hur hittar du den där tjocka boken? Plockar du bara ner den från hyllan så där? Jaha, Maria tipsade dig. Maria jobbar också i biblioteket. Men det där ser inte ut som en tjejbok. Boken är brun med ett foto på 2 killar och en tjej. Ah, fast titta där. Bokstäverna på bokryggen är ju rosa. Är brunt alltid killigt? Och rosa alltid tjejigt? Om en bok är både brun och rosa, är det människobok då? Vad är en tjejbok och en killbok? Vad är det som jag inte får göra bara för att jag är kille? Och vad är det som tjejer inte får? Varför är det så? Vem eller vilka bestämmer det? Med vilken rätt? Och så vidare. Vilka diskussioner det kan bli om litteratur och hela livet. Bara för att jag sitter i bibblan och läser en bok. Det var Carl Johan Ram, min före detta kollega. En morgon satt jag vid köksbordet med mitt yngsta barn. Han ritade. Plötsligt höll han upp en rosa krita och sa: mamma, det här är en tjejfärg. Han var bara 4 år.
Och han hade redan en mängd föreställningar om vad det innebär att vara människa i vår tid, i vårt samhälle. Han visste redan att man delar in människor i två grupper. Ena gruppen kallas tjejer och andra gruppen kallas killar. Han har också lärt sig att knyta vissa färger till gruppen. Tjejer till exempel och rosa. Och han hade också lärt sig känna igen tjejgruppen genom att då färgen rosa. Även om jag blev ganska bedrövad av hans kommentar så förstår jag att det inte är så konstigt att han har de här föreställningarna, de här värderingarna, de här normerna. De finns runt omkring oss hela tiden. Jag ska ta ett annat exempel. Jag har 3 barn. 2 stycken spelar jättemycket fotboll. Så jag står ofta på fotbollsplanen och tittar. Och en gång stod jag där och så tränade eller spelade mitt ena barn match. Så var det en annan förälder som stod bredvid och så hade bebissyskon i vagn. Och så skulle jag vara lite social så jag tittade ner. Gull. Och så tittade jag upp på föräldern och frågade. När ska den här lilla börja spela fotboll? Då tittade hon på mig. Nej, det blir inte fotboll för henne. Gymnastik, det passar bättre. En norm som är väldigt stark i vårt samhälle, det är heteronormen. Den säger oss att det finns 2 kön, att män och kvinnor förväntas vara på skilda vis och att alla förväntas vara heterosexuella. En annan norm som är stark är tvåkönsnormen och hänger lite grann ihop med heteronormen. Den säger oss att det finns 2 grupper av människor, män och kvinnor, och att alla människor måste gå in i någon av de här grupperna. Som Kerstin sa här för att när hon inledde så fick jag ju, när jag började för snart 2 år sedan på Regionbibliotek Stockholm, möjlighet att tänka, men och skriva och läsa och prata med kollegor och andra om normkritik och HBTQ. Det blev en Regionbibliotek Stockholm har en skriftserie. De finns att hitta på vår hemsida och också beställa. Och de finns där digitalt. Men mina då, vad jag skrev, hamnade i den här skriften som heter Normkritik, HBTQ och folkbibliotek. Ett försök. Finns också att beställa på Regionbiblioteket. När jag skrev den här boken så följde jag 3 spår. Det ena spåret var innehåll. Och då tänkte jag mig biblioteksrummet, hyllor, medier, informationsmaterial och bilder har jag sagt. Ja. Och webben, typ så allt innehåll. Program och annan verksamhet också. Det andra spåret var bemötande. Eller som jag hellre kallar för samspel. Och då tänker jag samspel mellan bibliotekspersonal, användare och biblioteksrummet. Men också mellan kollegor. Det tredje spåret var hur. Hur kan man jobba med HBTQ-frågor och normkritik? Att genomgå RFSLs HBTQ-certifiering är ett sätt. Men det finns många, många andra sätt och metoder. När jag jobbade som ungdomsbibliotekarie i Hallonbergen och nu när jag jobbar som utvecklingsledare så har jag ofta varit ute och pratat så här som jag gör för er om genus, jämställdhet, numera normkritik, HBTQ, normer. Och jag har börjat läsa en krönika som jag ska också läsa inledningen för er. Och det är så, jag brukar läsa den för jag tycker att den på så bra sätt gestaltar det här med att rikta blicken inåt sig själv och sina egna föreställningar, värderingar. Och den börjar så här. Min dotter och jag fikar. Hon har på sig sin Ramones-tröja. Hur gammal är han? Frågar en kvinna vid bordet bredvid. Hon är 2 år nu, svarar jag. Jaha, en flicka med en sån tröja. Lite genustänk, eller hur? Säger kvinnan. Nej, punktänk, svarar jag. Några veckor tidigare gungar vi i parken. Ett äldre par knattar förbi och kvinnan utbrister. Vilken söt flicka. Mannen påpekar att det kanske är en pojke. Men hans partner säger. Äsch, du ser att det är en flicka. Hon har ju rosa stjärnor på sin jacka. Att jackan är mörkblå och även prydd av gröna och gula stjärnor bryr hon sig inte om. De rosa detaljerna bestämmer allt. Sedan jag blev förälder har jag utvecklat en egendomlig aversion mot rosa nyanser.
Förut var det en favoritfärg som jag förknippade med Hubba Bubba, Sockervadd, den rosaklädda gangsterrappen Cameron och frågorna som jag helst svarade på i Trivial Pursuit. Nu är rosa en symbol för ondskefulla klädföretag som vill förvandla min dotter till en Barbie-docka. Det räcker med att hon har på sig en rosa tofsmössa för att jag ska bli paranoid. Som när vi går in till apoteket för att köpa D-vitamindroppar och jag får syn på Tina Rosenberg. Helvete, hon får inte se mössan, tänker jag och rycker av det med orden. Vad varmt det är här inne. Min dotter gallskriker. Tina Rosenberg vänder sig om. Jag duckar bakom allergimedicinerna och känner mig som en idiot när jag några minuter senare minns att hon startade ett parti med rosa logotyp. Hatet mot hennes och Maris barnavdelning har fått mig att glömma att rosa är en queer-feministisk kampfärg. Den där krönikan handlar om hur man kan tänka, förhålla sig, förstå färgen rosa. Den är publicerad i DN och skriven av Fredrik Strage efter han har läst Fanny Ambjörssons bok Rosa, den farliga färgen. Jag förstår att ni inte ser, men det ser fint ut att ha lite böcker här framme. Så. Jag har ingen PowerPoint alls, inte ens overhead. Ja. Hör ni att det är sådär? Det är jobbigt. Kan jag göra något åt? ska jag komma? Jo, jag ska ju prata om normkritik. Men vad menar man egentligen med det där begreppet? Vad finns det för syften? Vad finns det för utgångspunkter? Vad menar jag? Om man ska jobba i en verksamhet, vad menar vi som verksamhet? Som jag har varit inne på så är det viktigt att rikta de här frågorna inåt sig själv. Och jag tycker det är det som Fredrik Strage gör. När han frågar sig, vad gör färgen rosa med mig? Varför gör den på det här sättet? Hur påverkar det mitt handlande? Och vad får mitt handlande för konsekvenser? Det finns många ingångar till begreppet normkritik. Det var en strävan att kunna jobba med jämställdhet utan att reproducera heteronormen och tvåkönsnormen och olika stereotyper som är kopplade till kön. Jag har också en intersektionell ansats och då tänker jag att jag har medvetenhet om att det är flera maktstrukturer som samverkar. Normkritik är för mig ett förhållningssätt. Det är kunskap om normer och hur normer verkar. Utifrån ett normkritiskt förhållningssätt kan jag sedan jobba med jämställdhet, läsfrämjande eller hbtq-frågor. Med normkritik kan jag upptäcka och medvetandegöra normer som inkluderar och normer som exkluderar. Normkritik ligger nära andra ord som normmedvetande, normkunskap och normkreativitet, som är ganska populärt. Det tänker jag som en mer praktisk normkreativitet. Det kanske är så att man har upptäckt via kanske en normkritisk analys att det finns normer man vill bråka med, uppmärksamma, förändra. Och då kanske man är normkreativ. Ett normkritiskt förhållningssätt har som mål inkludering och ett likvärdigt bemötande, ta sin utgångspunkt i mänskliga rättigheter och demokrati. Och jag har inga säkra svar. Jag har väldigt sällan säkra svar. Jag tänker att jag har ett batteri med frågor som jag gärna tillsammans med andra kan plocka isär föreställningar om vår verklighet. Men det ligger också en kunskap om normer och att det liksom skapar maktskillnader med olika normer. Jag ska ge 4 punkter nu för att kort sammanfatta vad normkritik kan vara. Synliggöra och ifrågasätta normer. Titta på normers privilegier. Titta på sin egen position i normen och vilka fördelar man har. Och visa på föränderlighet. Den senaste tiden, tycker jag i alla fall, så har det varit mycket debatt om normkritik. Jag tycker ofta att det handlar om hur man förstår själva ordet. Vissa som jag har lyssnat på eller läst tänker sig att normkritik betyder att man kritiserar alla normer. Så är det inte för mig. Jag tycker absolut att vissa normer ska finnas.
Men sen är det några som tycker att normkritik just är att kritisera vissa normer. Och det håller jag med om, men för mig är det för smal definition. För jag tänker, jag brukar jämföra lite grann med litteraturkritik. Och då tänker man ju att det är att uppmärksamma och reflektera och värdera litteratur. Och då tänker jag att man kan göra det med normer. När jag jobbade i Hallonbergen och man skulle ta fram en bra genusbok, då brukar den här komma fram. Ni känner igen några. Kenta och Barbrisarna, skriven av Pia Lindemann. Väldigt fin bok tycker jag. Den handlar om Kenta och hans förskolevardag. Kenta, han är jättebra på att spela fotboll. Jag tänker att han står ganska högt upp i hierarkin. Han har ganska hög status på förskolan just för att han är ganska bra på det här med att spela fotboll. Men nu är det så att Kenta, han vill inte spela fotboll. Han vill leka med Barbies. Men det får inte Kenta, för det är nämligen tjejerna som leker med Barbies. Och det är helt fantastiskt att se, tycker jag, vilka strategier som Kenta ändå har för att få vara med och leka. Och han försöker bryta normerna. Och det tänker jag att han har lite lättare för att han står ganska högt upp i hierarkin på förskolan. Jag har läst den här boken för barn som inte fattar bokens grundproblematik. Varför får Kenta inte vara med och leka? Dessa barn kanske lever i en genusmedveten miljö där man inte hela tiden delar in barnen i tjejer och killar. Lekarna kanske inte är könkodade, färgerna kanske inte är könkodade. Då är det lite synd tycker jag när jag har läst den här boken och barnen frågar mig den här frågan. Att, jo, men det ser ni, det finns vissa genusmönster här i vårt samhälle. Och det betyder att du som är kille då som har snopp, för, ja, ni förstår, vill man inte riktigt göra. Man kan säga att Kenta och Barbiesarna är normbefästande. Den befäster att det finns två kön. Det finns tjejer och killar. Killar spelar fotboll och tjejer leker med Barbies. Att upptäcka det, det är att göra en normkritisk analys. Sen kan man också vara normkreativ när det gäller den här boken. Då gör man helt enkelt så att varje gång det står tjejer och killar så säger man bara barn. Barnet gör det och barnet gör det. Går helt utmärkt att läsa så. Sen kan man prata med de barn man har läst för. Kan man fråga, varför får inte Kenta vara med och läsa? Nej, läsa. Varför får Kenta inte vara med och leka med Barbies? Och då kan det i samtal med barnen se vad de har sett. Tyvärr är det väl så att kanske ofta genusmönsterna kommer fram. För de har ju de erfarenheterna tyvärr ganska tidigt, de flesta barn. Men då behöver man inte styra dem för mycket. Ja, nu ska vi komma in på andra delen av mitt prat. Ni får inte fråga under tiden. Och jag ska göra lite nedslag nu i läsning, läsfrämjande och pojkars läsning. Och jag ska titta på vissa delar, endast nedslag, observera, i den här boken. Med läsning som mål, om metoder och forskning på det läsfrämjande området. Den är skriven av Jonas Andersson och utgiven av Kulturrådet. Det är en kunskapsöversikt, alltså många forskare, olika metoder och sånt tas upp i den här boken. Om man ska tänka och jobba med läsfrämjande så är kanske den första frågan man ställer sig, som i alla fall jag brukar ställa mig själv och som är liksom helt enormt kritisk anda, det är varför ska man läsa? Jag har fått den ställd till mig, eller får den ställd till mig ganska ofta. Jag brukar försöka att rikta om den här frågan, för jag har inte så många svar. Och rikta om den och fråga den som har frågat mig, vad tycker du? Är du en läsare? När är du en läsare? Varför tror du att det kan vara viktigt att kunna läsa? Men i med läsning som mål, där står det att med läsning, då man läser för läsarnas egen skull. Att man kan säga att läsande har ett egenvärde. Sen finns det också ett gäng nyttoperspektiv varför man ska läsa. Jag tror ni känner igen dem. Jag läser dem här några, ett axplock av dem. Det är läsningens goda utbildningsmässiga och samhälleliga effekter. Språkutveckling, motverka utanförskap och höja utbildningsnivåer. Bättre förståelse för andra kulturer.
ökat samhälleligt deltagande, större insikter i mänskligt beslutsfattande, skapa social mobilitet. Ja, man måste ju läsa, det förstår man ju. I min läsningsmål, de tar upp forskare som menar att de har sett i sin forskning att pojkar har sämre skriv- och läsförmåga än tjejer. Och de har också, tjejer och killar har också olika läsvanor. Det beror på att och killar de läser också mindre på sin fritid och det beror på att de har mindre intresse för läsning. Tycker inte det är så kul. Och när min läsningsmål ska försöka titta på och förklara varför det ser ut så här, så tar man upp olika modeller. Dels en biologisk modell, men den mer accepterade är en modell från något socialt perspektivhåll. Då menar man att barn eller vuxna socialiseras in i olika läsroller. Och med socialisation då menar man hur individer införlivar omgivningens normer och kultur. Och med och då tänker man också att läsrollerna har någonting att göra med föreställningar om manligt och kvinnligt. Så att pojkar som inte då läser har att göra med att en liksom manlig, de försöker anpassa sig till en manlighet och där läsning anses vara en kvinnlig syssla. Om vi nu utgår från den här förklaringsmodellen med det sociala perspektivet, hur ska vi då tänka, handla och arbeta för att få killar att börja läsa? Kanske förändra den här bilden då, tänker vi. Men hur gör man det? Jag tycker när man ständigt pratar om att pojkar inte läser, så förstärker man en bild som man egentligen vill förändra. Jag tänker om det skulle vara möjligt att istället skriva om den här kartan med manliga och kvinnliga identiteter och prata om identiteter som inte är könade. Skulle det vara möjligt att föreställa att barn och människor inte liksom har något behov av att skapa sig en manlighet eller en kvinnlighet, utan istället skapa sig olika sorters typ mänsklighet? Skulle det kunna vara ett sätt att jobba för att fler barn börjar läsa? En forskare som jag tycker ingår i det här sociala perspektivet, det är Gunilla Molloy. Hon skrev en artikel i DN där hon menar, hon tittar på skönlitteratur här, att det inte är skolans fel att pojkar inte läser skönlitteratur. Utan hon menar just att det har att göra med att det anses omanligt. Och då föreslår hon att hon tycker att man borde titta på aktiviteten läsa skönlitteratur i förhållande till skapande av maskulinitet. Hon menar att det finns pojkar som inte vill hålla en skönlitterär bok i handen, för det sänker deras status bland andra pojkar. Och i den här artikeln så skriver hon också att man borde, om inte män, vuxna män läser, så kommer inte heller pojkarna att läsa. Det är viktigt med förebilder. Och det här går också i linje med vad som står i min läsningsmål. När man tänker på hur det läsfrämjande arbetet ser ut idag. Och då läser jag det lite grann därifrån. Att pojkars val att inte läsa låter sig förklaras utifrån sociala normer om manlighet ligger också till grund för ett svenskt regeringsbeslut om satsningar på idrott och läsning. Överhuvudtaget har manliga läsande förebilder blivit en viktig aspekt av läsfrämjande verksamhet idag. Jag funderar på hur dessa manliga förebilder ska vara manliga. Av en manlighet av hög status, tänker jag mig då. Och när dessa män då håller en skönlitterär bok i handen, då förändras synen på vad en man är och också vad läsning är, att det kan vara en manlig syssla. Jag tror att Molloy är någonting på spåren när hon säger att aktiviteten läsa skönlitteratur gör någonting i skapandet av identitet, precis som alla aktiviteter gör, tänker jag. Runt aktiviteterna finns en mängd normer och föreställningar. Till exempel runt läsning då, att läsning inte är manligt. Om vi nu gör som Molloy föreslår, hon föreslår att barn då ska skapa sig en manlighet eller kvinnlighet och så gör det då i förhållande till att läsa skönlitteratur. Då kopplar hon samman kön och läsning. Samtidigt återskapas att människor just behöver skapa sig en manlighet och kvinnlighet. Om man inte vill det,
som jag då. Då måste man någonstans koppla bort läsningen från kön och prata om läsningen själv. Hur värderar vi läsning? Vilken status har läsning i olika situationer? Hur kan vi på olika sätt skapa vår identitet i förhållande till läsning? Det finns en mängd olika föreställningar som handlar om läsning och kön. En som jag ofta har mött är att pojkar vill bara läsa böcker med pojkar i huvudrollen. För tjejer spelar det ingen roll. En som skriver om könsidentitet är forskaren Lars Brink. I den här boken som är en essäsamling, Modig och stark eller Ligga låt, skönlitteratur och genus i skola och förskola, har några år på nacken. Bakom. I den så skriver han, och så citerar jag, att vi får acceptera att barnen läser om hjältar av det egna könet för att klara av arbetet med den egna könsidentiteten. Klara av arbetet med egna könsidentiteten. Varför behöver vi arbeta med den? Varför är den viktig? Vad är en könsidentitet? En annan forskare som heter Christian Eidevall tar också upp begreppet könsidentitet i sin bok Anna bråkar. Den kommer inte att stå, men vi försöker. Domino blir det snart. I den här Anna bråkar så tittar Christian Eidevall på hur när förskolor arbetar med jämställdhet, vilka normer skapar de och återskapar. Och när han pratar om könsidentitet så tycker jag att han verkar vilja komma ifrån att vi människor har en kärna som är antingen manlig eller kvinnlig. Han vill hellre titta på de olika situationer som människan är i och tänker sig att identitet är en process, någonting som aldrig är färdigt. I den här situationen så skapar människan sin identitet i samspel med normer och föreställningar och värderingar som finns runt om henne om vad som är manligt och kvinnligt. Och när den här människan går till en annan situation så finns det andra normer och föreställningar. För det är väldigt fiffigt. För de här normerna och föreställningarna förändras. Och det är någonting vi ska komma ihåg. Vi kan förändra dem. Så då skapar människan sin identitet i förhållande till andra normer om vad som är kvinnligt och manligt. Och naturligtvis normer som har andra kategorier. Alltså hudfärg, utbildning, ålder, funktionalitet och så vidare. När jag läser det där så funderar jag på: behöver vi verkligen normer och föreställningar om vad det innebär att vara man och kvinna? Skulle det räcka med normer och föreställningar om vad det innebär att vara människa? I min läsning som mål så står det att pojkar i högre grad än tjejer, att det är forskare som menar och visar att pojkar i högre grad än tjejer väljer icke-fiktiva böcker. När pojkarna väljer fiktiva böcker så väljer de vissa genrer. Sport, humor, fantasy, science fiction. Om man vill få pojkar att börja läsa och hitta pojkarna så ska man gå dit pojkarna är i skolan och på idrotten förstås. Alltså jag tycker att det är någonting som skaver här. Vad ska vi göra med kunskapen om genrer? Det kanske är jättebra att vi satsar som bibliotek på en genre som vi inte har satsat på förut. Som, om vi nu inte har gjort det, på humor och sport. Vi kanske till och med kommer på att vi inte gör det på grund av att vi har gjort en analys där vi har använt kön som kategori. Men vad säger att vi ska fortsätta att köna? Kan vi bara koppla bort kön och så satsar vi på de här genrerna i alla fall. Så kan både tjejer och killar oavsett kön eller något annat kön läsa och vara med på de satsningarna biblioteket gör. Jag tycker att det skaver för att det finns en risk att man reproducerar någonting man egentligen, mönster som har med heteronormen, stereotyper som har med kön att göra, tvåkönsnormer, normer som man egentligen jobbar för att förändra. Jag tycker man ska fråga sig vad det finns för problem att man fortsätter att prata om hur killar är, vad killar gillar, vad de har för behov och vad de kan tänkas vilja göra. Jag vill komma tillbaka här till Christian Eidevall i Anna bråkar. Han pratar om att det finns en diskurs om hur man förstår pojkar. Den här diskursen säger att de är aktiva.
Och den här diskursen är så stark. Det här sättet det blir ett sätt att förhålla sig, tänka och handla utifrån att just killar är aktiva. Och det här bärs upp och får mening av att man hela tiden upprepar det. Både barn och vuxna upprepar det. Och ju mer man upprepar att pojkar är aktiva, så blir det kunskap som till slut blir en sanning. En sann kunskap. Och den här sanna kunskapen utgår man från när man vill möta gruppen pojkar. Men inte bara gruppen pojkar, utan också pojkindivider. Och också gruppen flickor då, som icke-aktiva. Och också flickindividerna. Och det kan man naturligtvis jämföra med om vi fortsätter att prata om tjejer eller pojkar inte läser. Ju mer vi säger det, desto mer så blir det en sann kunskap som vi utgår från när vi möter inte bara pojkgruppen utan varje enskild pojke och flickgruppen och varje enskild flicka, för de då ska vara läsare. Man gillar ju dikotominer. Och jag tänker så här, hur blir det om vi fortsätter att köna läsningen när vi ställer frågor om den? Hur blir det om vi fortsätter köna när vi söker efter svar och finner svar? Vad finner vi som sant? Vad utgår vi ifrån? Hur blir vår verksamhet? Hur blir vårt bemötande? Vilka signaler sänder vi ut? Ja. I min läsning som mål finns det forskare som lyfter fram att killar läser inte för att det anses vara en privat angelägenhet att läsa. Och i linje med det ska man satsa på social läsning riktat mot killar. Det står, om detta stämmer, ger det ett mycket starkt argument för att främja läsning för i synnerhet pojkar och män. Ett effektivt sätt kunde vara litteraturcirklar som vänder sig till pojkar som utgår från gruppens identifierade intressen och inte från början begränsa sig till fiktionslitteratur. Min före detta kollega Carl-Johan Ram, som jag läste hans blogg här från början, i början av min presentation. Han hade också upptäckt det här, att det var mest tjejer och kvinnor som kom till bokcirklarna på Hallonbergens bibliotek. Det ville han förändra. Han vill absolut inte döpa en bokcirkel till bokcirkel för killar. För han ville inte återskapa heteronormen, tvåkönsnormen eller olika stereotyper som har med kön att göra. Han ville inte heller, han funderade ganska länge om man kunde ha något tema på de här bokcirklarna. Men det blev också som att han hade idéer, kanske förutfattade meningar om vad killar gillar. Och som inte biblioteken då hade satsat på tidigare. Hans sätt blev att söka upp tre killar och göra dem delaktiga i skapandet av litteraturcirkeln. Och också delaktiga i att utföra den. I min läsning som mål så står det att det här att involvera idrottsorganisationer i läsfrämjande projekt är vanligt förekommande. Det ligger en del pengar i det också, 2013. Fick också Kulturrådet ett regeringsuppdrag att jobba läsfrämjande mot idrotten i barn och unga. Och i min läsning som mål så står det. I regeringsbeslutet konstateras att inte minst bland pojkar varit en tydlig trend att läsande och läskunnighet minskat under senare år. Regeringen bedömer detta som ett demokratiproblem och ett jämställdhetsproblem som riskerar att få allvarliga åverkningar i samhällslivet och kan bidra till utanförskap. I regeringens beslut förknippas pojkars val att inte läsa med sociala normer om manlighet. Ett sätt att förändra sådana normer är att nå fram till den aktuella målgruppen genom vuxna förebilder. Förebilder i detta fall är idrottsledarna. Jag vill uppmana er att vara lite normkritiskt vaksamma, ha lite normkritiska frågor när det gäller läsfrämjande och samarbeten med idrottsorganisationer. Jag tror verkligen att om man vill öka läsningen så ska man försöka att hitta andra vägar än att köna den. Och att köna dem som man tänker sig man riktar sig mot. Och jag tror att det går via delaktighet på riktigt och att skapa relationer. För det krävs kunskap, tid och intresse. Som avslutning, och jag har 2 minuter på mig, ska jag läsa lite mer ur Carl-Johan Rams blogg.
Och att jag tar upp Karl Johan mycket, det är för att jag också vill visa att det som hände i Hallonbergen, eftersom jag är ute mycket och pratar om det och skriver om det, så kan det kännas som att det var jag. Men det var vi ute i Hallonbergen. Vi var 7 stycken som jobbade i Hallonbergen och jobbade med de här frågorna. Och samtalade om inte bara HBTQ-frågor och så, men också såna här andra frågor som det här med läsfrämjande för pojkar, som vi hade mycket diskussioner kring. Ja, nu så får jag avsluta med Karl Johan här nu då. Nu är det väldigt inne att prata om läsfrämjande. Visst är det viktigt att läsa, få ett rikt språk för att kunna förstå, uttrycka sig, tänka abstrakt. Kort sagt, en demokratifråga. Men vilken syn möts du av om du stegar in på ett folkbibliotek? Får du någonsin se en bibliotekarie eller annan biblioteksanställd sitta där och läsa en bok och ha det skoj och gött? Nej, det ser man aldrig. Bibliotekspersonalen stirrar istället stint in i skärmar, svarar på frågor av alla slag, jagar runt bland hyllorna, sätter upp böcker, städar, hyschar, hjälper till med utskrifter och vid datorer, fyller på kopieringspapper, kopierar, pratar med förskolebarnen och alla andra. Ja, vad som helst, men läser, det gör det inte. Trots att litteraturkännedom är en central del av bibliotekarieprofessionen. Jag tror att om man verkligen vill få barn, unga och andra att läsa, då ska man visa att det är roligt och viktigt, en prioriterad sysselsättning, genom att till exempel sitta så här mitt i bibblan, mitt på blanka eftermiddagen, uppslukad av en bok, men ändå kontaktbar och talför och redo för nya möten med både människor och texter av alla dess slag. Tack! Tack så mycket, Sofie. Där fick vi lite frågor att ställa oss och tänka över. Jag tänkte på det här med att vara normkritisk och göra en normkritisk analys. Jag tänker att det är mycket en klassfråga, men att det var ingenting som du nämnde alls. Hur ser ni på det? Eller? Hur tänker du att det är en klassfråga? Jo, jag tänker att det är typiskt medelklassen att vara medveten om, det, om de här frågorna. Mm. Mm. Och att man kanske kan jobba utifrån att se det som en klassfråga också. Ja, absolut. Det är att ta upp klass för att det är ett ganska komplext begrepp. Alltså, vad menar man med klass? Är det inkomst eller är det kulturvanor eller är det utbildningsnivå, tänker jag. För att det är snarare kanske också en utbildningsnivå det handlar om. Jag vet inte. Men du menar, är du inne på lite grann att det är kanske är lite elitprojekt? Nej? Det. För jag tänker, jag har ändå jobbat i 5-6 år i arbeten där det inte krävs en högskoleutbildning till exempel. Mm. Och jag tycker inte att mina kollegor som jag jobbar med då brydde sig så mycket om deras flickor hade rosa kläder eller blå. Eller, alltså, de tänkte, alltså det var inte samma tänk att man sätter människor i en speciell mall från början och så. De könade inte, menar du, de Nej, som du jobbar med? Nej, på samma sätt. Det är bara att gratulera, för jag ser inte det så mycket. Och i Hallonbergen hade vi verkligen olika utbildningsgrad, så vi som jobbade och jobbade med de här frågorna, både liksom assistent. Nej, men jag menar inte så. Jag menar mer att de inte så, de såg det liksom inte som ett problem att ja, de skulle inte, jag tror inte de skulle skämmas om Tina Rosenberg såg att deras dotter hade en rosa mössa på sig, till exempel. Nej. Det kanske inte, Fredrik Slager ville ju kanske inte heller skämmas för det. Han var inte så stolt över att han skämdes för det. Nej, men frågan är ju, tänker jag, det är svårt att säga vad folk har för värderingar och hur man tänker. Jag vill att, liksom, att människor ska kunna vara fria att kunna bli de man vill vara och är, eller ha tankar om att man ska kunna vara. Och könsroller då, om man säger som rosa till exempel, kan ju förminska, tänker jag. Så det är min grundinställning, att jag vill öka. Sen det här om normkritik är liksom ett begrepp som är lite elitistiskt eller så. Då tänker jag att för mig är det ett samtal. Och det kan man samtala från olika håll och också från de erfarenheter man har med sig. Det gäller liksom att våga börja reflektera, tänker jag. Och det kan man ju göra på olika sätt. Sen är ju normkritik belastad idag, själva begreppet. Det är det. Det är ganska svårt att prata om normkritik idag, tycker jag. Eftersom det är många som har åsikter och så.
Men för mig, det är därför det är viktigt för mig att berätta hur jag ser på normkritik. Mer som ett sätt att fråga, att kunna vilja, att kunna se mönster som påverkar oss som vi inte är medvetna om och som kanske exkluderar människor.